Ja, det här kan ju bli en ganska intressant mixed match också som vi har på TV-banan att följa. Vi har ju Niko Ruponen från Täby som spelar i landslaget och är väl den idag tillsammans med Amanda Högström den bästa mixedparet som Sverige har och som tävlar mycket internationellt. Han spelar idag tillsammans med sin Täby-partner Carolina Kotte mot Kistas nyförvärv för säsongen Agusti Avati och Kusuma från Indonesien. De har ju sett ganska stabila ut, indoneserna, i mixen hittills. Det är väl kanske Carolina Kotte som kanske är det lite svagaste kortet här idag på banorna. Niko har ju gått framåt enormt i mixed spel, men naturligtvis så är väl indonesiska Agusti Avati den vassare av damerna, så att det blir väl en kamp där om Carolina kan få henne och tvinga lyft där för att kunna ge utrymme för Niko att gå på offensiven här, så att vi får se. Men på pappret i alla fall så är nog indoneserna en lite av favoriter här i matchen. Täby representerat av Niko Ruponen, Carolina Kotte. Vi börjar serva 0-0. Spela. Börja med en swipserve där som för att lura och få bak Carolina Kotte lite. Och Niko Ruponen missar plocken. En fruktansvärt bra skuren diagonal där som blir så svår att Carolina Kotte inte når den, fast hon står på den sidan redan. Där Niko bra med och försöker hugga men missar i nät. Snabb Kista-ledning här med 3-0. Första poängen till Täby alltså. Det är en perfekt nätstopp där till 4-1 till Kista. Så oavsett vad som står där så står det alltså 4-1, som nu blir 2-4. Carolina servar. Där missar Niko Ruponen och jag tror att strängarna eller racket gick där. Det lät inte bra om den träffen. Och nytt racket. Det är ju så att spelare på den här nivån slår ju så pass hårt, så slår man inte rent i mitten eller slår på ramen så är det väldigt, väldigt stor risk att strängarna går sönder. En hård smash i nät. 3-6. Backhandlyft som går 5-10 cm ut på längden. Och Täby går fram till 5-6. En riktigt fin fintretur där som Täby-paret inte alls läser och som sitter perfekt i
rutan i hörnet och ger Kista 7-5 som sen blir 8-5 efter en riktigt fin stopp till korridoren. 9-5 och mycket missa här i början av Nico Ruponen, som väl får göra som Mattias att försöka spela sig in i matchen här. Där trycker han dessutom ut den till 10-5. Här går han upp bra och sätter den perfekt i det läget. Och då missar istället Agustia Valti. Det är en riktigt rolig backhand där efter att ha blivit helt lurad av Carolina Kottes långa serv där. Flack som sitter perfekt nere i linjen och sett ledning med 11-6 i pausen till Kista-paret. Carolina Kotte och Niko Ruponen coachas här av Peder Nordin, som försöker lägga upp taktiken för hur de ska hantera indonesiska paret och vända den här matchen. Bana 4, 20 sekunder. 11-6. Spela. En delikatessfint av Niko Ruponen som aldrig setts i Indonesien. Och jag vet inte vad Peder Nordin sa till paret här, men man börjar ju med ett rasande tempo och tar direkt två bollar och jobbar sig till en trepoängsunderläge och en tvåpoängsunderläge. Här missar Kotte och inte riktigt med det. Så såg man i domdubben också att det här lilla spelet i sidled vid nät här är, ser hon lite orörlig ut. Inte riktigt med där i nätspelet. Och även där också. Där gäller det ju som tjej i mixt att verkligen äga nät. Och Carolina spelar tyvärr lite mycket singel ibland i de där lägena. Serven över. 10-13. Backar tillbaka och står lite för mycket i mitten och inte läser. Och där var inte Agustia Vati med på serven, så att det blev lätt och den tas om. Där försöker Niko vända, men det läser ju Agustia Vati lätt och dödar den vid nät. Klirar Kotte ut på längden och fem poängsledning nu till Kista. Där går inte defensiven, även om Kusuma tar några helt omöjliga tryck vid nät, så hjälper det inte. Det blir ett poäng till Täby. Där vet jag inte riktigt, där försöker Carolina vara med där, men det blir en ramträff som flyger ut i bollrören. Lite konstig lång serve där, men den godkändes och Kista rycker här. 17-11 som är en väldigt stor ledning i dubbel och mixt, i och med att det är alltid en nackdel att serva. Och där hinner inte Täbyparet med alls, utan blir utspelade helt
taktiskt. Då är vi över 12-18. Som sagt, det här sättet har väl nästan runnit Täbyparet ur händerna. Men lite fler sådana nätrullare så 13, kan de 18. Naturligtvis ha en möjlighet att komma in. Men det krävs ju bara 3 poäng nu för Kista för att knyta ihop det här 18, sättet. 18. Där är ju Carolina bra med på plocken, men trycker tyvärr för Täbys del ut den på längden. Så vi har alltså 19-14 och 2 bollar från set för Kista som ser ut att ha det här mixen lite dit de vill. Nu. 15-19. Det är ju relativt mycket miss från alla håll nu. 16-19. Miss på serveturer och miss på servar. Och ja, jag får hoppas att spelnivån höjs från bägge sidor. En underbar retur på mixpunkten där. Där är svårt. Det där, 20, den är så långt 13, fram så att 16. Det är antagligen i tjejens boll där. Men det är ett väldigt svårt. Svårt läge och där är också den klassiska mixtpunkten där som det är mitt emellan bakre herrspelaren då och damspelaren som gör att man kommer förbi damen men får den så långt fram så att herrspelaren inte kan nå den. Det är ju klassiska mixttaktiken där att lägga dem ute vid halvplans i sidled för att få den här mitt emellan taktiken. Hela 21-15 alltså till Kista i första set och vi får väl se om Täby kan göra någonting rent taktiskt. Det enda är nog att få börja spela bättre helt enkelt om de ska ha en chans i det här setet. Det är ju mycket miss och framförallt så är det ju sidledsarbetet där vid nät som Carolina inte riktigt hänger med. Det är nätspelet och mixed frontspelet är ju Agustia Vati ganska överlägsen och det gör ju att det blir ofta bra lägen för Kista och indonesierna här. Och där drar Nico Ruponen ut den och hänger lite med huvudet. Det gäller nog att få en positiv tankebana här. Att tänka sig att det här är möjligt. Just nu ser det lite ut som om Täbyparet lite mentalt är, har uppförsbacke också. Inte bara spelmässigt. Man försöker han se på en flack. 1-2. Det är perfekt retur som han har kört några gånger förut som ställer Nico direkt. Och där är en relativt hög serv som domaren tar inte så mycket för de höga servarna. Det var också antagligen inte godkänd internationellt, men det är ju självklart man ska serva precis så högt som domarna tillåter. Det finns ingen anledning att sänka serven mer än vad som behövs. Täby lyckas på något sätt trockla till sig 3 poäng här nu och är med i matchen och det är helt lika nu. 4-4.
Där avgör Agustia Vati på en smash. Mikko lägger en lite kort diagonalt. I ivern att lägga allting på att få Agustia Vati bak då, men taktiken höll inte. Och där missar Nico Rupinen vid nät. Missar Nico Ferreira sig efter en riktigt bra rak smash som ger honom läget där, så bränner han nät. Man kan ju också se att Agustia Vati har väldigt fin handled i plocken. Hon har ju inga problem på backhandsidan fast hon är pressad att bara med handleden lyfta returen långt till baslinjen. Och det är naturligtvis enormt värdefullt för honom i defensiven. Och när missar, det är ju nu Kusuma som står för de mesta misstagen i Kista. Medan Agustia Vati har ju spelat i det närmaste felfritt. Och där gör han sin patenterade fint igen och får poäng igen på den. Ingen är med där. Det är fågelholk varje gång. Där snubblar Kusuma lite efter att ha varit sen på den och hinner inte till backhandsidan. Jag sätter Carolina den på linjen. Även fast Agustia Vati läser exakt vad hon ska göra så är slaget så bra så att hon hinner inte ändå. Men sen kommer sånt där onödigt misstag igen då. Låter Kista få ledning igen. Mikko är tidigt på nät där men missar ganska grovt ut mot servitur på mixpunkten. Där, återigen ser vi där att Nico försöker komma förbi på det raka trycket där, men där hinner ju hela tiden Kusuma med och vänder då spelet genom att trycka tillbaka en diagonal helt enkelt. Det är ett riskfyllt slag det där. Kommer man förbi där så får man ett jättebra läge, men hinner motståndaren på så blir det väldigt svårt att täcka de diagonala vinklarna där, och det är svårt för ens partner också på det här raka flacka att göra så mycket. Så 20 sekunders extra paus här nu och 11-8 till Kista som leder 1-0 i set. Där spelar TV-paret helt rätt och kommer på offensiven och driver Kista-paret i sidled och skaffar sig poängen. Där äger ju Kista bollen rent taktiskt och har bra läge, men Asiavati missar nätstoppen där efter bra upphämtningar av Tebby. Och en hård smash som sitter i nät och vi har lika i andra. Mm-hmm.
där är riktigt bra gjort av Carolina Kotte. Trots att Agustia Vati rullar den på nät så är hon med där och trycker tillbaka den. Riktigt starkt. Där var väl kanske en nätrullare för mycket. Så det är lika igen. Och tre nätrullar i rad. Tre nätrullar, tre poäng. Ramträff. Det är rätt att försöka dämpa av den där säkert. Man kunde naturligtvis tänka sig att gå på kraft där också. Men ramträffen är ju sämre alternativet. Den trycker Kusuma långt ut. Serven över. 14-13. Så Täby är med i det här sättet nu med en enpoängsledning. Och ett ganska kort lyft. En extremt bra fint där av Niko Ruponen som lurar Agustia Vati helt. Får slänga sig men hinner ändå inte ta bollen. Tvåpoängsledning för Täby nu. Stark slag där av Niko rakt och poäng. Tre poängsledning till Täby och som jobbar för förlängning i matchen här nu. Serven över. 14-16. Där är Niko Ruponen. Väldigt bra med i flacken. Och gör att de behåller sin trepoängsledning. Hård smash där av Kusuma på Carolina Kotte som inte kan stå emot den. Carolina Kotte undrar lite var det står och kolla. Där ser vi återigen att Carolina inte riktigt hänger med där i diagonalförflyttningarna. Så det är en poängs skillnad nu i andra set. Där är lite kort. Han hoppar bakåt och får inte riktigt träff på den bollen och vi har helt lika i andra. Och där blir det närmare och närmare nät och till slut sänker Kusuma smashen rakt ner i marken på Täby-halvan. Bra serv och en bra retur där. Två riktigt bra slag som inledde den där bollen. Men i flackspelet ut mot hörnet så är Kusuma starkare i den duellen. Och Täby slår ut. Och vi har en tvåpoängsledning till Kista som kan skaffa sig matchbollar här nu om de tar hem den poängen här. Oj. Nu får Agustia Vati avgöra efter att hennes partner har snubblat omkring lite på banan här.
men på något sätt grejat att hålla bollen vid liv. Och vi har 3 matchbollar till Kista. Som då kan gå fram till en 3-2-ledning i matchen. Serven över. 18-20. Där är matchen avgjord. Kista vinner 2 raka. Och har skaffat sig ledning i matchen här med 3-2. Och jag får meddelandet här att på andra banan så är damsingen avgjord till Kistas nackdel. Och Täby har därmed tagit en pinne i den och är helt jämnt i matchen, så att vi kommer alltså att få se en direkt elitserieavgörande sista match på TV-banan, som då kommer bli herrdubbel 1 där Sakti Kusuma och Dharma Kusuma kommer möta Niko Ruppunen och Mattias Wiger. Jag antar att det kan bli en liten paus här i och med att både Niko Ruppunen och Dharma Kusuma spelade i den här matchen. Jag kan meddela siffrorna i domsingen blev 21-17, 21-12 till nya indiska förvärvet Saila Gokale, som besegrar Cecilia Bjuner i 2 raka. Så som sagt, 3-3 matchen, och vi väntar på en herrdubbelett som kommer att bli om ett litet tag, för spelarna som precis spelade mixten behöver några minuters paus emellan för att gå in och spela den avgörande herrdubben, som då avgör vem som ska ta 2 poäng och vem som får 1 poäng i matchen. Vinnaren får alltså 3 poäng om man vinner med 5-2 eller mer. Blir det 4-3 och vinst med alltså en match endast, så får man 2 poäng, och den laget som tog 3 delmatcher får 1 pinne i tabellen. Så man spelar som sagt om en extra poäng här i det avgörande matchen. Så 2-1 kommer det bli hur som helst till någon av lagen, och det är frågan om de 2 poängen kommer gå till Täby eller till Kista. Det är ju en spännande här dubbel där Niko Ruppunen och Mattias Wiegert har spelat väldigt bra och stabilt i sina här dubblar, och de möter då Kistas indonesiska par Kusuma och Kusuma. Så att det kan bli en jämn och hård match. Kanske Täby är lite favoriter med tanke på att de har spelat så pass bra sista, men Kusuma och som har spelat i Sverige länge, och den nya Dharma Kusuma som är ny för säsongen, börjar väl naturligtvis spela ihop sig mer och mer, så att de kan nog bjuda upp till en riktigt hård match. Så det kan bli spännande att se här vem som går segrande ur den här striden. Men som sagt, en liten paus från oss här, så återkommer vi när matchen är på gång att starta.